Ja, då gör jag ett nytt försök med en annan bild här då. En vanlig bild från Rudsvägen i Karlstad. Återigen, om man vill beskära så gör jag det här uppe till höger i redigeringskolumnen. Jag ska inte beskära den här bilden någonting. Däremot så kör jag för vrängningskorrigering. Det är redan gjort i och för sig, men jag har den på auto. Och då är förvrängningskorrigeringen klar, så går jag över till inställningarna här. Och i det här läget, nu står den på vivid, levande färger så att säga. Jag kommer inte göra något med exponeringskompensation eller vitbalansen, den får vara. Jag justerar inte färg och tydlighet bryr jag mig inte om just nu heller. Förlåt, jag går in på monokrom färgprofil. Här har jag alltså ingen inställning på färg. Detta är ju då en stadsmiljö, så jag kan ju pröva gul. Får en viss effekt, den blir lite ljusare. Tar jag orange, blir ännu ljusare. Och går jag på röd, lättar han upp bilden rejält. Jag går ner till magenta. Ingen påverkan i det här läget. Blå. Tonar ner det röda rätt rejält. Lite mer svarta i bilden. Cyan. Ännu mörkare så att säga på inställning 2, level 2, nivå 2. Grön. Lättar upp bilden lite grann, gör den lite mer modellerad. Och gulgrön. Blir också lite lättare. Sen är det en smaksak vilken utav de här åtta färgerna som man, nio färgerna som man vill välja då i det här läget. Många gånger säger jag att jag föredrar röd då, för då lättar den upp bilden rätt rejält. Om man går till plus 1 till att börja med, det är inte så stor skillnad mellan ettan, tvåan och sen trean. Där får vi rätt markant filterpåverkan. Och det är också en smaksak vilken nivå man vill lägga sig på. Jag låter trean vara kvar. Och sen kan jag lägga på lite violett så att det blir något av den tonen, men jag föredrar det neutrala här också. Låg filmkornhetseffekt. Få lite filmkänsla över det hela. Sen kan jag alltid testa det mot låg så att säga igen. Och då blir den markant mörkare. Det där att lägga sig på låg fungerar bäst på öppna sjölandskap. Jag ligger på normal. Om man vill kan jag dra upp kontrasten lite grann. Och sen kan jag dra ner svärtan, får vi se om det händer med texten i Sibylla. Jag drar ner fyra punkter. Den blir lite mer markerad, själva skylten.
Sen är det ju bara att laborera med vilken typ av bild man har då, för att se vilken effekt man får på monokrom profil. Men det är ju liksom ett väldigt användbart svartvitt redigerare. Sen finns det ytterligare en grej man kan göra. De här så kallade konstfiltrena. Det är inte alla filter här som är användbara. Över 18-20 stycken. Däremot så har jag upptäckt att jag kan använda partiell färg nummer ett. Och det händer ingenting. Och det är det jag är ute efter. Däremot så är jag kvar i 70-talet. Så jag kan lägga till rameffekt. Jag får alltså negativ ramen från det som var förr i världen. Och ja. Så. Jaha, jag hade tydligen 85 färgfilter på också. Men, så är det. Sen är det ju då bara att spara den här råfilen. Och då brukar jag alltid lägga till W mono röd. För då vet jag vart jag har varit och gjort den här. Så kan jag spara den. Nu är det väl min dator som är lite långsam där, men nu exporterar han den och nu är den klar. Och nu går jag från råfilen till den färdiga bilden. Och den blev något ljus. Ja, det hade jag inte förutsett. Det här är ett sätt att lösa det svartvita då. Tack för mig.